Hej allihopa! Jag ska köra en video på svenska därför att jag är här med Klara Henrik! Hej! Vem är du? Jag är bloggare. Jag gör svenska videos med engelska undertext. Hint alla som inte pratar svenska. Du har typ flest subscribers i Sverige bland kvinnliga bloggare. Ja, definitivt kvinnliga. Jag känner mig lite såhär svettig. Är bra sällskap? Jag ska sätta på mig den här länkdetektorn och så ska du, Klara, ställa frågor. Jag är ju svin dålig på att ljuga. Samtidigt som jag är svin bra på att ljuga. Jag är ganska bra när det inte gäller, men väldigt dålig. Nej, eller tvärtom kanske. Jag har typ så här tagit mig ur trubbel genom att ljuga. Allvarlig trubbel. Du kommer få lite testfrågor först, tror jag. Are you a female? Ja! Bad body language observer. Jaha, förlåt. Jag ska sitta helt stilla. Det är jättesvårt att sitta stilla. Och jag får inte titta på Klara heller. Have you ever told a lie? Ja! Have you ever been dishonest? Ja! Typ samma fråga. Ja. Är det olika med att vara dishonest och ljuga? Oärlig? Är det att man försöker gömma någonting? Kanske man kanske inte ljuger om man är oärlig. Typ du bara, som var det du som åt godiset? Jag sa, jag åt inte upp chipsen. Och alla bara vet, okej. Have you ever felt sad? Ja. Wow, jag känner att det här blir väldigt intimt. Det är verkligen många liksom så här. Jag fick frågor, har du någon gång testat knark? Typ? Du är bara såhär, vad ledsen. Du, hur många män har du legat med? Ja, just det. Har du varit med en man? Have you ever betrayed someone who trusted you? När min syster och jag var små, vi gick på samma dagmamma. Och jag är 3 år yngre och hon försvarade alltid mig mot alla andra. Men så var det en gång som de sa att hon skulle räkna till 100, annars skulle hon ställa sig naken framför tåget. Och då typ så här propsade jag på och stod bredvid och hejade på. Det är verkligen det ultimata sveket från en 3-åring, 4-åring. Is today Wednesday? Nej, torsdag. Ljuger du mer än en gång om dagen? Nej! Nej, men inte så här. Nu ska jag ljuga. Aha. Det var sant. Oh, skönt. Kommer du någonsin att åka till rymden? Ja! Jag hoppas det i alla fall. Jag har det på min bucket list, men den är långt ner på min bucket list där jag har så här saker som jag kanske inte tror kommer hända. Det var sant. Ja! Jag bara, största anledningen till att jag vill åka till rymden, eller varför det började, var för att min mamma har alltid drömt om det. Och hon sa att om du blir astronaut så behöver du aldrig mer köpa en julklapp till dig. Kör, herregud. Vad vill du göra i rymden? Jag hade en intervju med ett produktionsbolag som frågade om det. Och jag bara, jag borde verkligen ha ett bra svar på det här. Det enda jag kunde komma på var att jag ville tvätta håret. Men hur funkar det? Men jag kände mig så himla, gud, det är en av de värsta intervjuerna jag någonsin gjorde. För att jag blev så pepp. Och den blev helt min pepp misfired. Så att jag sa så dumma saker. Jag kunde inte komma på någonting smart. Har du någonsin dödat ett djur? Nej, till djur. Jag har ju varit vegetarian sedan jag var 8. Men när jag var liten innan det så åt jag väldigt mycket insekter. Så jag brukade äta myror. Steka myror. Va? Jag vet inte. Okay. Det var, och sen så typ kommer jag ihåg att min syster tyckte att det var så himla äckligt med larver i så hallon. Då bara för att reta henne så brukade jag, istället för att kasta bort larven och äta hallonet, så kastade jag bort hallonet åt larven. Men jag var ganska äcklig. Ja, jag är nog fortfarande ganska äcklig. Perfekt. Det var undetermined. Jaha. Men det var ganska oklart svar också, tror jag. Drömmer du om ett rikt sexliv? Ja! Oj. Alldeles så glad. Ja, men vem gör inte det? Alltså det är väl drömmen. Eller rikt, jag vet inte att man ska ligga. Nej, men jag vet inte, det lät bra. Det lät bra i huvudet. Ja, men det tänker jag absolut. Är det någon som inte vill ha det? Jag vill ha det. Jag tänker att man, ja. Nej, men absolut. Du sa ja, det var sant. Det var skönt. Ska ordet K-E-X uttalas kex? Nej! Vem? Du? Jag har lätt sagt kex. Alla dagar i veckan. Du sa nej, och det var falskt! Men du säger kex alltså. Jag säger kex. Men förlåt, men alla svenskar ska sitta på detta. Nu har vi äntligen ett svar på den här eviga frågan. Det här har jag fått slåss för sen jag flyttade till Stockholm. Alla säger kex här. Har du någon gång spottat och råkat få spottet på dig själv? Ja! Jag fick det bara här om veckan. Alltså jag önskar att någon hade gått med mig så att den kunde skratta åt mig. Men jag gick på vatten och sen så här, lyssnade på musik och kände mig bara så här jävligt ball. Och skulle spotta och få det, alltså verkligen rakt över jackan. Jag tittade inte runt och bara
Jag kan säga hitta honom skratta. Är du med mig? Ja, det är det. Kan vi skratta åt det här gemensamt? Men alla bara typ såhär. Det är nog mindre jobbigt om det typ att få bajsa på den. Det är för det är så att jag bajsar på mig själv. Du sa ja och det var en lögn. Va? Enligt den här. Nej men tydligen, skönt. Du kryddade historien lite för mycket, jag tyckte att det var lite roligt. Ja, jag kanske bara dreglade lite. Det är hänt också. Brukar du drömma om att du ligger med folk? Ja, ibland. Du sa det, ja, vad sant. Det händer. Men det brukar ofta säga vara med människor som jag typ inte vill ligga med. Eller man ska vakna på morgonen och bara... Men är det inte lite så för att jag brukar ganska ofta drömma att jag ligger med folk och det är människor som är så här, har noll betydelse i mitt liv överhuvudtaget. Det finns en person som jag har jobbat med som alltså verkligen såhär 4-5 gånger och det är så stelt för att vi såhär... I drömmen också? Nej, det är ganska nice. Men att så här, vi är typ bekanta men kanske inte kompisar typ, men att det är så här. Det är märkligt som fan, man vaknar och bara, har min hjärna komponerat inte? Har du svarat ärligt på alla mina frågor? Nej! Du sa nej, och det var en lögn. Men vad betyder det då? Det betyder att du har svarat ärligt till på alla din frågor. Men den har ju fulla sagt, kapacitet. Men den har ju sagt innan att jag ljugit. Jag vet inte vad jag tycker om den här lögnen. Jag tycker lite tveksamt resultat alltså. Snygg också. Men du, ja. Henrik, tack så himla mycket för att du vill vara med på min kanal. Tack för att jag fick vara med på min kanal. Och vi gjorde en video där jag skrev frågor till Klara och hon svarade på dem. Och den finns på hennes kanal. Så kolla in den där. Gör det! Hejdå! Hejdå! Vi ses snart! Oj, det var lite. Fast jag var mesig.